Till slut tyckte inte ledningen att det blev väl många nattklubbsbesök. Och det blev både varningar och böter. Men för Nacka var livet fortfarande en lek. Men så mötte han en skönhetsdrottning, rödhårig och med grågröna ögon. Nuccia hette hon. Ma non è che l'ho conosciuto in una festa da ballo, che io ero andata con degli amici, e lui ha fatto un ballo con me e poi mi ha detto la sera se poteva rivedermi, che io ho detto va bene. E allora ci siamo rivisti dopo una settimana e mi ha detto così se volevo sposarlo. Io anche ho detto ma appena mi conosci vuole sposarmi. E io ho detto sì, io ho detto tanto per dire, no? Poi dopo invece lo diceva sempre, e allora ho detto beh, allora è vero, insomma. Allora sono comprata a casa, insomma, in 3 mesi, ho conosciuto in marzo, in agosto ci siamo sposati. Era carissimo, bello, poi simpatico, aveva tante belle qualità. Erano i giorni dell'arcobaleno. Finito l'inverno, tornava il sereno. E tu con gli occhi, la luna e le stelle, sentivi una mano sfiorar la tua pelle. E mentre impazzivi al profumo dei fiori, la notte si accese di mille colori. Distesa sull'erba come una che sogna, giacesti bambina, ti alzasti già donna. A giocare insieme con Nacca? Non si può descriverlo. Mi vengono i lucciconi a me. Con Nacca era una cosa da favola, non si può descriverlo, bisogna vederlo. Io ho anche dei filmati della settimana Inco, del Nacca, ma era un'eccezione perché lui non guardava mai il pallone, poche volte lo portava, lo trascinava
Lui prendeva questi palloni, per esempio, guardando l'avversario in faccia, guardava l'avversario e lo fermava e lo metteva giù. E chi faceva questo? Chi poteva farlo? Solo lui. Poi guardava l'avversario in faccia quando lo triplava, lo guardava così. Quello psicologicamente veniva, si sentiva attratto e lui, oh, andava via, questo o quell'altra parte, dappertutto. Poi quando si trovava in forma, anche noi stessi che giocavamo in campo lo guardavamo così. Sia io, Wilkes, olandese, Niers, ungherese, eravamo quattro giocatori e Malnaca aveva la sua eccezionalità, era eccezionale. Två år i rad, 1953 och 54, blev Inter italienska mästare och det var Nacka som var stjärnan. Och han fick fantastiska hyllningar och fantastiska pengar. Com'era Nacka con i soldi? Ma lui era un uomo che non dava molta importanza ai soldi. Lui era un uomo che era generosissimo, dava moltissimo, senza pensare a, cioè a riavere. Lo dava perché si sentiva di dare, non è mai stato egoista. Per lui la vita era fatta di dare, non più di avere, capisci? Nacka köpte ett parfymeri, men det gick inget vidare. Sen köpte han en bar. Den gick bättre, men inte bra. Men vänner och bekanta flockades kring honom. För han var ju en berömd person. Och journalisten Åke Linder dök upp med idéer om gemensamma projekt, om böcker och framträdanden och om kröniker han skulle skriva åt Nacka i svenska tidningar. Det travades då en massa nya termer. En och annan kanske var kul, vad vet jag, men... Men framförallt så efterlyste man ju sanningen. Man kunde ju genast läsa sig till att det här var inte Nacka Skoglunds ord. Först får man till exempel rusa ner till motornas högerut och rusa till sig trasen. Jaha. Och det är ju inte så svårt när man har sådana skälkar som en annan. Nej, nej. Ja, och sen får man snurra upp en 4-5 gubbar till de blir i klotet. Ja. Ja, och sen är ju bara målvakten kvar. Ja. Då snurrar man med honom till anfladdar och pressbetyget. Ja. Ja, men nej, det är ju Åkes ord alltså. Det är ju inte Lennarts ord. Lennart, han var ju väldigt vårdad i sitt språk. Han pratade inte alls den slangen som man vill ha till. Inte vad jag minns i alla fall. Till Sverige åkte Nacka varje sommar. Här är han i Ljusdal. Året är 1956. Det är midsommarafton och Inter ska möta en Helsingekombination. Publikrekordet slås med flera tusen åskådare. Och det är för att se Nacka som de kommit. Efter matchen blir det fest och dans i Folkets park. Det är ju midsommarafton. Men så lånar Nacka en bil för att hämta ett par flickor. Polisrapporten visar att Nacka kört rakt ut på huvudled och krockat med en taxi. Men ingen skadades allvarligt och efter en vecka på sjukhus kunde Nacka åka hem igen till Italien. Och Åke Linder, som nu kallade sig Nackas manager, kom på nya besök för att diskutera nya idéer. Och Nackas hem var lika fullt av vänner och besökare som vanligt. Ja, jag var inbjuden till Milano i hans hem. Och hur var det då? Och det var en fantastisk tid. Han var ju en kung där nere. Du var nere många gånger hos Nacka i Italien. Ja, jag var faktiskt nere varje år. Från 51 till 63. Alla mina semestrar var jag nere hos honom. Så att det är nog en 20-tal gånger i alla fall.
Det var underbart alltså. Där såg man vilken prackkille det var, va? En underbar vänsel och trevlig kille. När vi lirade på stranden, boll på dagarna och sådär. Han bjöd väl friskt? Ja, det gjorde han. Han hade det bra ställt och han, visst gjorde han det. Det gjorde han. Du hade det ganska bra där. Mycket bra. Mycket bra. Det hade jag verkligen. Blev ompysslad. Och Lennart ville ju ha mig där nere. Jag var den enda som var nere så jämnt, va? Varje sommar. På bröllopet då, 52. Var jag till och med på bröllopsresan i Portofino. Var jag med. Till Italien Bergerus for en dag för att leta gubbar till vårt VM-lag. Många trodde proffsen allt för gamla var. Det var då så gubben skogen gav sitt svar. Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. VM i Stockholm 1958 blev en ny framgång för Nacka och han utsågs till VMs bästa vänsterytter och fick också hälsa på kung. Johan sa det var kul att se dig hemma igen, Nacka. Ja. Och då sa jag tycker det är kul att träffa Eders kungliga majestät. Det var väl hyfsat svaret, va? Ja, visst var det väl det. Ja, jag tänkte väl det. Man har väl gått universitetet i Katarina Söder så man vet hur tugget det är. Sen blev det grammofoninspelningar och folkparksuppträdanden runt om i Sverige. Det hade Åke Linder ordnat. Det började med att jag sjöng några sånger. Så skulle jag presentera honom. Det var allmänhet jag som fick göra. Och så kom han. Och vilket jubel! Och då strålade hela han. Han sjöng Jag hänger med och såna där grejer. Och sen så gjorde han den där klacksparken med tvåkronan som kommer ner i fickan och på kavajen. Det var bejublat. Sen sjöng vi tillsammans Pappas lilla hemlighet och den slog alltid. Ovanligt bra text. Tänk så många flickor du har mött i dina dagar. Jag räknar snart till 30 nu. Det var väl svårt att välja bland så många exemplar. Pappa, varför valde du just mamma till fred? Det är pappas lilla hemlighet. Något som bara mamma vet. Inte för vi vill skryta, men vi vill ej byta henne mot någon annan. Han var ju så fantastisk. Han var så rolig. Men han pratade ju inte alls på det viset. De orden var lagda i mun på honom. Utav Åke Linder. Det där med juxa med trasan och sånt där. Han var inte alls sån. Han kunde vara väldigt djup. Han kunde vara fina. Sitta och prata. Vad som helst praktiskt taget. Men han var lite naiv också. Inte så lite. Jag minns att vi satt åt lunch och gjorde en paus, jag kommer inte ihåg vilken stad. Och så säger plötsligt Lennart så här, nej men titta, där sitter Inga Tidblad och Håkan Westergren. Ja visst, ja. Du förstår, de känner jag, sa han, så där lite märkvärdigt. Då hade han träffat deras dotter någon gång, så sa han, nu ska jag presentera dig för dem. Och så sa han, god dag, fru Tidblad. God dag, herr Westerlund. Jo, detta är Margit Binert, sa han sådär. Ja, god dag, lilla Nacka, sa Inga Tidblad. Och han sträckte på sig och sen gick vi tillbaka till bordet och sa, ja, du ser, man känner dramatiska personer, sa han. Det tycker jag var gulligt. Fortfarande hängde Nacka med. Publikrekord i parkerna, VM-silver och guldskiva. Det hänger med, ja, ni kan vara övertygade om det.